7-8 på Edling. Grolander och så Jonsson här då, Erik Jonsson. Thank you.
se om vi kan få en rättvis tid här på Leo. På Glenn Johansson, 33-3. Pressar han ju sig 6,5 sekund. Vi får se om Ivarsson, han kanske till och med kan pressa sig med 10 sekunder. Nu går det bättre där han hade sitt rendezvous. Första åket. Oh.
Thank you.